Hej och välkomna tillbaka till Spellördag. Mitt namn är Jurgas och med mig så har jag Glowstar. Och vi fortsätter med denna Octodad. Vi har gift oss, tror jag, om det inte var en dröm. Get to the kitchen. Vi måste stänga av larmet. Stänger du av larmet? Kan du springa fram lite mer? Eller inte? Jo då. Upp. Uppåt, ja. Håll in en knapp så drar du uppåt. Där. Och sen... Nej. Tryck. Bra! Bra! Nej. Vad är köket då? Kan du öppna den där dörren? Ta i. Nej, du tog för hårt. Det kan inte vara ett kök. Testa den där. Nej, inte tavlan. Nej, inte tavlan. Jag låg ingenting annat. Jo då, där nu. Så, oj. Gå in då. Jag är på väg. Ja, oh, just det, vi måste bete oss bra här. Så de inte misstänker någonting. Precis. Kan jag gå till köket? Dun. Åh, nej, nu är du som har benen. Make some coffee. Jaha. Vad ska jag göra? Make some coffee. Du ska göra kaffe. Kan du gå lite längre in? Vänta, vad är kaffe? Där är kaffet. Oh shit, vänta. Kaffet är här borta. Där. Vart? Där. Jag pekar ju. Där. Nej. Oh, Tarlu, gå inte på henne. Där. Stopp. Oh shit, vad jag använder. Det är väldigt svårt att styra med henne. Så. Vänta. Make some coffee. Ja, men du håller in den där knappen. Jaha, vänta. Jag måste komma upp. Nej, vänta, vi måste ju ha vatten där i. Ja, men det är ju vatten. Om du håller i så får du ju vatten. Nej, men titta där uppe. Titta där. Måste vi hälla i vatten. Ja. Eller kaffe. Nej, vad är kaffet då? Kaffet är där uppe. Kaffepulver. Ja, där. Vänta, oj. Vänta. Åh! Du ska nå kaffepulver. Jag måste få ut armen från det här. Så. Nu. Oh shit. Ja, men nu häller du ut på golvet. Gå lite närmare nu. Och vi häller ut allting. Vänta, så där. Nu. Och sen slänger du bort påsen och trycker på knappen. Slänga påsen? Ja. Oh shit. Backen, ja, nu är den på. Och vi ska hämta mjölk. Vi måste gå till kylen. Du får vända. Kom, vad sa du? Där är kylen. Så jag tar i med foten. Där är mjölken. Oh, du slängde ner. Där är mjölken. Oh shit. Bring milk to Stacy. Nej. Hon är nog där ute. Gå tillbaka. Ska vi kalla det? Oh shit. Vem ska du ge mjölken till? Till tjejen där ute. Inte till hon. Nej, inte där ute. Alltså tillbaka i vardagsrummet. Alltså, jag är... Där är jag. Oh shit. Vänta, oh shit. Ja, nu har vi gett den. Nej, vi ska hälla. Ja, vi ska hälla. Oh shit, gå tillbaka. Måste hämta mjölken. Var slängde du den? Nej, hitåt. Hitåt, här bort. Nej, andra hållet. Oh shit, gå inte på henne. Där är mjölken. Här, vänta. Det sitter fast i stolen. Där, nu. Så, och sen upp. Och sen ska vi se. Så. Tack. Oj, nu måste vi hämta kaffet. Oj. Alltså ibland går det så här jättesakta. Ibland går det så här jättefort. Nej, men det är för att jag har... Det är jag som styr hur snabbt han går. Va? Det är jag som styr. Ja, det är det jag säger. Ibland går det jättefort. Okej, nu ska vi gå ut på till gården där.
där borta. Får jag armen bakom ryggen? Vänta, vi har varsin... Har vi varsin fot igen? Har vi? Ja. Ja, vi ska gå till grilla börjare här. Oh shit. Kan du öppna grillen? Nej, men jag kan inte ta tag i köttet. Ja, vi måste öppna grillen först. Yikes. Oj då. Där ja. Där, nej. Där, där. Där. Och så lägger den på sidan där någonstans. Och så lägger du på en hamburgare där på. Vänta, om det går så. Så, tack. Mom, Dad said we could get a horse for the backyard. It'll eat the grass and be out. Nu är den klar. Nej. Yeah, we need a battle horse to protect the family. Dad said we could get one. Oh, vänta, nu ska vi lägga hamburgaren. Ta hamburgaren nu. Och så lägger du den på de där kötten där borta. Eller på, där på. På det gröna. Där ja. Och så ska vi göra en till. Vi ska göra tre stycken. Så. Oj! Försiktigt! Det är lustigt, man får inte ens ta på sin fru. Får vänta till den där blir... Nej, ta bort handen. Jag tror han brände sig. Jag har alltid gjort det. Nu. Är den klar? Ja, vänta. Ja. Vi får... Den ska vänta, ge mig mitt ben och så går det in. Tack. Och så lägger du på. Oj. Oh, shit. The sun is shining, the birds are singing. Där, perfekt. En till. Yes, even worse. Ja, men kan du... Ja, men det är ditt ben som hänger kvar. Nu, så... ta den. Och så lägger jag den på grillen. Oj, oh, shit. Jag får gå upp i grillen. Så ja. Jag har lagt mig steg av handen nu i alla fall. Tror jag. Får du på den? Släpp. Ja, det blir ena sidan bara. Kanske funkar upp så. Nu. Ja, det gick. Okej, går vi runt. Vi får vänta, vi behöver inte gå runt. Jag kan styra. Stopp! Stanna där, jag kan styra handen. Se. Nu. Nu. Får du på den där? Släpp. Åh, oh, yes! Nu har jag ett ben och du ett ben. Ja, men det var ju som förut ju. Ja, precis. Vad ska ni göra? Weed the garden. Nej, jag flyr. Va? Jag flyger nästan. Weed the garden, okej? Okay? Okej, okay, nu ska vi gå till garden här. Vilket är mitt ben här lite? Vi ska plocka ogräs, ja. Tror jag. Så ja. Kan du plocka upp dem där? Eller här är garden. Eller? No! Oh, my flowers! Shit. Det är nog inte... Jo! Släng bort den. Only Wells and Genies grant wishes, Stacy. Everyone knows that. Oj, gå inte på blommorna. Åh, oh, så. Nej, men jag går inte på dem. Jag styr inte mina ben. Upp med den. Upp. Så, och så slänger bort den. Bra. Där har den till. Nej. Jo, där har den. Den där fula blomman. Andra hållet. Men... Ja, där har du också en. Åh, nej! Nu, där, klick, så. Bra. Och så har du den här. Den där, tryck nu. Där, och så drar jag upp den. Mm. Och så slänger jag. Nej. Nu. Nej. Nej. Det är väldigt svårt. Oh, där. Nej. Jag får inte iväg den nu för. Kom då. Ta den där. Mm. Och så slänger jag den. Nej. Men. Håll ner den där då, din... Nej. Jag får... Du måste göra det här i fart, vet du. Så. Nej. Varför styr du... Så ja, och så tar du sist. Eller det är två kvar. Det är den där.
Och så, nej. Och nej. Ja, oh, kom igen. Och hej. Nej. Så, väger, bra. Och så har du en kvar där i hörnet. Och så, nej, inte tomten. Nej, inte tomten. Nej, inte tomten. Åh, oh, det är någonting där under, det är en slips. Ja, en slips. Men tomten kommer ju tillbaka. Ja, släng bort tomten och så tar du slipsen sen. Så, ta bort tomten. Och så snor du slipsen. Ta slipsen. Åh, oh, yay! Okej. Nu ska vi go get oh nej. Get nu ska vi dammsuga på sig. Vi ska klippa gräset. Det är här, i går då. Här går ju. Där inne ska vi gå in och hämta gräsklippa. Oh. Jo, där är den. Det är den där pinnen där. Ser du där? Kan du få tag på den? Där. Nej. Den. Får du tag på pinnen? Dad, you should have seen this spiral I threw the other day. Släng ut bollarna. Det jag tror. I don't want to brag. Be careful, Dad. Så blir det lättare för dig. Tommy, why do you have so many footballs? They're all different and like special something. Där, nej, oh, du fick det nästan. Now I get it. What? Nu är det du som har använt, de har bytt. Har de bytt? Ja. Jaha. Så har jag använt nu. Ja, men då så. No, they're not. They're not like that. Du vet, när jag får upp det här plingdjuret, då är det typ någonting som... Ja, då byter de. Oh, to the lawn. Vi ska gå. Vi ska gå. Där, jag fick den. Ja, men vi ska gå du. Va? Move to the lawn. Ja, move the lawn. Ja. Ja, vi ska suga... Vänta, vi ska... Så. Men så nu. Gå. Good mow the lawn, but I hurt my knee at basketball practice and my elbow at baseball and my jag får inte så. Nu. Jag ska ta bort alla de där gräs bitarna här. Så. Åh oh, shit, ta lugnt. Ja, var du snabbt du går. Men vänt på. Oh, benet. Ja, men det är väl ingenting. Går du bara? Vänta, måste vi vända om. Så, vänta, vi har fler här borta. Så. Ja, men shit. Nu börjar jag få pli på det här. Va? Värsta gräsklipparmannen. Så ja, så har vi lite här borta. Där, och där, och där, och där. Åh! Oh! Kom igen då. Där. Jag har klippet med hjul. Kom igen då. Där. Så länge vi inte kör över hennes blommor så är det nog bra. Kom igen då. Ah, vad svårt det var. Vänta, oh. Vänta, där. Så, och. Så. Ah, nu vågar jag inte hålla i den längre. Oh, nu har du en arm också. Yes. Nu ska vi chop som fa- Åh, oh, nej, vi ska hugga ved. Var har vi veden någonstans då? Vänta, du går... Men inte där. Kom. Va? Närmare hitåt. Här tror jag. Där inne tror jag. Vad? Vad har vi veden någonstans, sa du? Jag vet inte. Men det känns som att den är... Firewood. Va? Cool. Här, här, här. Ser du veden där? Va? Här. Titta. Gå hitåt. Där. Här. Där har vi. Ja, där har vi den. Ja, gå nu. Gå nu då. Och oh. Där måste hitta yxan. Oh, så. Har du yxan där? Ja, det är du som har den. Jeez, Stacy, dumb things like trees and animals don't feel pain. Nej, jag kan inte ha mig armen. Vad ska jag med den här då? Lägg den i hinken där kanske. Nej, vänta, vi måste ta upp en ny trä. Du ser dem där som är ohugg. Nej, men de ska ner i hinken, de där ja, men, som är huggda. Nej, men du ser dem, nej, inte dem. Nej, jag vet. Jag tror inte de ska ner, alltså ta en sån där som, en sån.
Och sätt upp den på vedkubben. Så, och så tar du den sista. Eller de två sista där. Jag tror inte vi behöver lägga dem någonstans. Vi behöver nog bara hugga. Han är lite skakig med yxan där, måste jag säga. Oh shit. Så, och så sista. Jag såg att han högg sig själv i armen. Gjorde han det? Ja. Han bara, aj. Såg du inte? Nej. Sätt ut den, nu tar vi den. Så! Yes! Hang up the birdhouse. Oh my god. Det hade man kunnat räkna med. Nej. Vänta, stå stilla, nu tar jag den. Du nån. Så. Och sen. Oj, du får nog gå lite närmare. Nej. Måste vi ha någonting att stå på kanske? Nej. Då drar jag på armen. Nej. Men det är fel håll. Okej. Hur hade du tänkt att det här skulle... Hur ska vi göra nu då? Vänta, jag får... You will be caught down. Men... Stopp det. Vänta, släng in en tomte där i. Jag håller i. Du får ta en av dina armar. Så, bra. Åh, bra. Noket no. Så. Det där var nära alltså. Shit. Hon ser lite missexant ut. I have a surprise for the whole family. A free trip to the aquarium. Jag kallar blöjan, den blev bränd. Såg du blöjan? Jag brände den. Brände du början? Början? Ja. Du ser, jag brände den. Ja. Du ser hur det ser ut jämfört med den som står till höger. Nej. Va? Ser du inte? Jo, jag ser. Men du är nästan den här som inte är bränd. De andra två ser nästan likadana ut. Ja. Cereal for the kids. Right, kids? Well, we already have cereal. We need so much cereal. Then it's settled. We're all going to the grocery store. Jag trodde nästan han hade kommit på oss. Vad sa du? Jag trodde nästan han hade kommit på oss. Ja, han trodde också det. Ja. De vill gå till akvariet, hur bra idé liksom. Han är ju bläckfisk liksom. Ja, tack för att ni har kollat det här avsnittet. Och... nästa gång får ni se när vi är i affären och shoppa lite. Tack för att ni har tittat.